Oder vielleicht brauchst du das nicht. Lotta, du får ha en stor. Så därför känner jag mig lite sådär. Jag vet.
Så har det ta ett steg framåt. Bra. Gå fram till honom vid overallen, locka in honom där igen och sen är ni bara lugna och fina. Ta honom i kopplet, ta honom i kopplet och så myser ni bara lite vid den där overallen en stund. Så han får undersöka den lite och komma in i skinnet igen. Vad pinne kunde du hitta? Då får du komma tillbaka till mig. Härligt, och de här fina promenaderna gör vi alltid två gånger, så en gång till.
duktig kille, gå fram och beröm honom. Han är modigast i stan. Vi kan bara myta där några sekunder. Man vet ju aldrig, man kan inte hitta något kul i det där rådet. Så, då får ni komma tillbaka till mig. Jag brukar stanna här och sånt. Säng i grupplock gör de hemma hela dagarna. Det är fint att dominagen tar det en gång till, men det går lite längre. 3 meter till. Så får du ändå komma i och för sig är det bra, det kan ju vara något lite för att snabbt. Nu måste jag springa lite. Oj, så får vi hålla på det här. Det ser ut att vara så maskigt.
Eller vad då har ni nog? Vi ska ta fast i det här. Så det är en sån här först. Så det är en sån här.